Det sägs ju hela tiden att man måste hitta själva mordvapnet för att kunna provskjuta detta och jämföra kulorna med kulorna från brottsplatsen. Men måste man verkligen hitta revolver för det? Räcker det inte att hitta en kula som utskjutet ur mordvapnet och jämföra själva kulan med mordkulorna? För mordvapnet är ju ett. Det finns bara ett enda mordvapen. Men antalet kulor som kan ha skjutits ut före och efter mordet kan ju vara hundratals eller mer. Tänk om en kula av rätt typ hittades på en skjutbana eller i skogen eller vad som helst. Då borde det väl räcka med själva kulan för att dels jämföra blyisotopsammansättningen mellan kulorna, men också för att jämföra den upphittade kulan med palmekulorna för att se de spår som uppstår när man skjuter ut en kula från ett och samma vapen. Jag ringde vapenexperten från palmutredningen, Sonny Björk, och frågade. Det är ju det jag säger. Jag säger att jag har gjort jämförelsefotograferingar. Jag har ju fotograferat kulorna när de var precis färska. Jag har gjort av dem runt om och sen har jag fotograferat dem. Så jag har ju bilder på mordkulorna och bomspår och allting. Och hittar du en kula då som är någorlunda fräsch, så måste den vara. Den kan inte ligga till en skjutvall i 10 år eller 5 år. Utan den måste ju vara... Så då kan man ju jämföra den kulan mot, vad heter det, de här bilderna jag har på palmekulorna. Eller direkt mot palmekulorna också för den delen. Det är helt okej. Det kan man göra. Ja, det var ju det jag undrade. Liksom. Så att man behöver inte enbart tänka man måste hitta mordvapnet. Utan det räcker inte att hitta kulor som är utskjutna i mordvapnet före eller efter mordet. Ja, absolut. Det gör det. Och även blyisotopsammansättning då. Ja, den kan man ju titta på. Då kan man säga att det kan vara kulorna kommer från samma parti, va. Men det är ju inte utpekande, utan det är ju bara, skulle inte göra det så skulle man kunna utesluta det, va. Men det bör ju inte vara så att om du hittar kulor på brottsplatsen som är skjutna i revolven och du hittar kulor någon annanstans, så är det inte säkert. De kan ju passa in på revolven fast de inte kommer ha samma blyisotopsammansättning. För den var skjutna från ett annat parti. I en indiciekedja så skulle ju, jag menar, ett vapen som mockfjärdsrevolven eller vilket vapen som helst som har samma blyisotopsammansättning skulle ju vara liksom ett starkt indici om man skulle få fram det i en övrig indiciebevisning. Ja, det är klart att det skulle vara. För det visar att det kommer från samma parti. Och då skulle det kunna komma från samma patronask till exempel. Va? Fast det kan man inte säga, men det är en rimlighet i det hela.